julsminkningen. Den ska vara lite julinspirerad tänkte jag. Man kan göra när man vill, men julen var mitt mål. Så här kommer jag sminka mig i jul tänkte jag. Jag vaknade upp till att det var helt snötäckt ute, så jag är jätteglad. Men så vill du se hur jag har gjort den här looken, så fortsätt jättegärna att titta. Så där, då tycker jag vi kör igång. Jag tänker börja med att lägga foundation. Och den är färgen 2,1 vanilla. Nu när jag har lagt foundation så tänker jag gå in med concealer. Och jag använder en från MAC. Och det är deras Pro Longwear Concealer som är i NW15. Den här ger jättebra täckning. Och concealer med ett finishing powder, och det här är från NYX. Jag kommer ta en sån här liten sån här svamp och trycka fast det under ögonen. Nu tänkte jag låta det här sitta, och medan jag gör det så tänkte jag mina ögonbryn, och jag har inte bestämt mig för att göra dem off cam. För att jag har jättemånga videos där jag gör mina ögonbryn. Nästan alla mina sminkvideos gör jag ögonbryn. Så där, nu är brynen på och jag ska börja ta bort det här under ögonen nu och pudra resten av ansiktet och sen gå in på lite contour. Nu går jag in på lite contour och jag använder min Isadora Face Sculpture. Men att den färgen och contourar man. Från H&M som heter Deep Bronze, som har gått sönder. Normalt sett så brukar jag inte använda rouge, men jag tänkte faktiskt göra det idag för att jag tycker det är väldigt fint på vintern, ja men man får de där rosiga kinderna. Och den här kommer från Pure Mineral och den heter Rosy Glow. Väldigt ljus rosa ungefär. Nu ska vi äntligen gå in på lite ögon och jag tänkte faktiskt göra en typ av cut crease idag. För er som inte vet det så är det när det är väldigt skarpt ljust på ögonlocket och i globlinjen en väldigt stark kant, eller vad man ska säga. Jag kommer visa er hur jag gör ett cut crease. Jag kommer börja använda min Makeup Revolution palett. Iconic Pro heter den. Den är jättemycket fina skuggor och jag brukar oftast använda den här. Så jag tänker att jag ska börja med en varm brun skugga. Och lägga i creaset. Nu kommer jag gå in med en skugga ifrån Makeup Store som är en sån här micro shadow. You never know what's up. Nu för att få det här riktigt ljusa på ögonlocket kommer jag använda min concealer igen. Och ta den med en liten sån här pensel och bara lägga på ögonlocket. I wanna know, I feel close tonight. I wanna run, I wanna run, I wanna run now. Out of this cage into your heart, middle get lost inside. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling.
typ bra, så tänkte jag gå in med ännu lite mer färg i creaset. Och då tänkte jag fortsätta med den här skuggan ifrån Makeup Store som jag hade innan. Varma skuggan under ögonen också. Nu tar jag denna ifrån NYX. Det är deras Jumbo Pencil. Som jag tycker det här är ett jättefint skimmer. Den här under ögonbrynen, på näs och ryggen och lite på kinderna som highlighter. Min kamera blev överhettad så jag tänkte att jag gör eyeliner och fransar och det off cam. Men nu är jag tillbaka i alla fall och jag tänkte lägga lite vit kajal vid vattenlinjen. Och den här är från Isadora. Och är superduper skabbig, så jag vet inte riktigt om man får ut någonting att läsa på den här. I alla fall en vit kajal. Så vi går in på lite läppar. Jag kommer först att använda en läpppenna ifrån Makeup Store. Som ser ut så här. Ser ut så här. Och den är i färgen. Den är i färgen Candy Apple. Så det här var allt för dagens video. Jag hoppas verkligen att du tyckte om den. Och glöm inte att ge den en tumme upp i så fall. Och prenumerera på min kanal. Ja. Du får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då!